Tjenare allihopa, min vän Alexander har lagt upp ett klipp här på YouTube-kanalen som är väldigt viktig. Ett ämne som är väldigt viktigt att ta upp. Det här är från en transpersons synvinkel, eller i alla fall från vår synvinkel. Jag vet inte riktigt hur andra transpersoner tar det. Men det här är någonting vi bör ta upp och någonting vi bör ändra på. Feminism och trans. Jag har aldrig liksom förrän nu senare tid kunnat säga att jag är feminist. Eftersom att jag inte riktigt har förstått hela det här konceptet med feminism förut. Men jag är helt, jag är stolt och jag är väldigt glad att idag kunna säga att jag är feminist. Och det har sina anledningar. Speciellt eftersom att jag genomgår en sån här grej. Jag har blivit tagen som kvinna i en stor del av mitt liv. Och under tiden som jag var kvinna och blev tagen som kvinna så kunde jag inte riktigt se det här sammanhanget med att kvinnor blir behandlade på ett annorlunda sätt än vad män gör. Men eftersom att jag går igenom det här som jag gör idag, att jag går igenom en hormonbehandling och jag blir mer och mer accepterad som en man i samhället och blir mer sedd som en man, så inser jag hur olika vi blir behandlade faktiskt. Jag fattar att feminism är i största delen kvinnornas kamp med frigörelse. Men jag behöver ta det här från min synvinkel som transperson. Precis som Alex säger i sitt klipp så är det så att vi trans, specifikt transmän, eftersom jag vet inte riktigt hur det är för transkvinnor. Jag har inte satt mig in i deras liksom, situation. Men från ett transkilles perspektiv att inom feminismen så om jag skulle passera helt som man inom feminismen så skulle jag tas på mindre allvar. Eftersom att det är trots allt kvinnornas kamp, vilket jag är helt med på. Men säger jag att jag är trans så får jag helt plötsligt en helt annan, jag får en helt annan behandling just inom de här feministiska kretsarna. Eftersom att jag är en minoritet, eller hela trans-communityn är en minoritet i samhället och vi blir behandlade som skit. Vi har inga privilegier alls inom det samhället vi lever i idag. Och därför är feminismen även en kamp för transpersoner. Men för mig och för väldigt många andra transpersoner, exempelvis Alex, så känns det som att det spelar ingen roll inom vilken av dessa världar vi beblandar oss i eller vi existerar i, så är vi förlorare i vilket fall som helst. Eftersom att vi transpersoner kämpar ju hela tiden för att bli accepterade och bli sedda som det är män eller som det är kvinnor eller som det är icke-binära som vi är. Och det är någonting som vi i båda världarna kommer förlora på i vilket fall som helst. Eftersom att inom feminismen så blir vi, hur ska jag förklara det här? Vi blir behandlade, vi blir särbehandlade helt enkelt. Eftersom att vi har någonting att kämpa för, liksom alla kvinnor har att kämpa för i samhället. Och det här blir då ett problem för oss eftersom att jag tror att, jag tänker att många feminister, i alla fall det jag har träffat, vill att vi transpersoner ska visa oss i samhället och visa att vi existerar genom att, hur ska jag förklara, alltså genom att visa att vi existerar och fightas emot den här, det här patriarkatet vi lever i idag för att visa att vi existerar helt enkelt och att vi kräver samma rättigheter som vilken annan människa som helst. Men det är lite svårt då vi vill bli sedda som det är män eller som det är kvinnor eller som det är icke-binära människor vi är. Och vi anser, eller jag anser att det är väldigt svårt i dagens samhälle då eftersom att jag kommer aldrig bli tagen seriöst för att vara en man spelar ingen roll vilken av världar, eftersom att jag har gått igenom något som precis alla andra kvinnor har gjort. Jag har blivit lika illa behandlad som kvinnor blir hela tiden.
därför får även jag liksom uppmärksamhet inom feminismen för att just för att jag har gått igenom såna här saker och just för att jag aldrig kommer att bli accepterad som en riktig man, riktigt eftersom att jag är en man född med en fitta. Alex drar upp ett exempel när att han liksom, när han flyttat så är det ingen som vet om att han är en transperson, de ser honom bara som kille. Och det är i princip det vi kämpar för hela tiden, att bli sedda som det människor vi är, som det könet eller som det icke-könet vi vill bli behandlade som. Jag har också ett exempel, jag har precis flyttat till England och jag ska bo här ett år. Jag passerar som man till 150%, vilket jag tycker är så jävla skönt. Att inte behöva dra upp min historia eller bakgrund eller någonting. Behöva berätta att jag är en transperson för att människor ska förstå och säga rätt pronomen till mig. Om ens det fungerar, om ens de liksom skulle säga rätt pronomen. Just den här grejen att slippa förklara sig själv, att slippa förklara att en går igenom en hormonbehandling. Och varför jag går igenom den här hormonbehandlingen och varför det är som det är. Och det jag vill komma fram till med det här är att det spelar liksom ingen roll i vilken av de här sammanhangen vi är i, så är vi förlorare på ett eller annat sätt i alla fall. I samhället som vi lever i idag så är vi förlorare eftersom att vi inte blir tagna på allvar som de män eller som de kvinnor eller som de icke-binära människor vi är. Och inom feminismen så blir vi särbehandlade på så vis att våra röster blir mycket mer hörda. Det är inte just det att våra röster blir hörda, för jag älskar det att feminismen blir en kamp för alla minoriteter och för kvinnans och alla minoriteters kamp om en rätt, om en liksom om ett jämställt samhälle. Det är inte det som är problemet, men problemet är det att det känns som att vi transpersoner helt plötsligt får ett krav på oss att visa samhället, att visa den vita hetero cis-mannen att vi existerar och att vi också kräver våra rättigheter. Och det är just det som är problemet, att när det väl är så att vi passerar och liksom blir tagna för de personer vi är, så är det inte så enkelt heller att slåss för någonting som är jävligt viktigt för oss. Det är jätteviktigt för mig att slåss för allas lika rättigheter, för alla de som har någon form av funktionshinder, eller jag vet inte riktigt hur jag ska säga funktionshinder. Om jag säger fel, snälla rätta mig, för jag, ni förstår. För alla transpersoners rättigheter, för alla kvinnors rättigheter, för alla barns rättigheter, alltså det vi bär redan på en sån stor och sån tung grej att det blir liksom väldigt jobbigt för oss att fightas för någonting när vi liksom redan går på liksom extra energi just för att kunna ta oss igenom dagen och för att kunna passera som de människor som vi är. Nu kommer jag förmodligen också få väldigt många liksom som reagerar starkt på det här, och det är inte meningen. Jag tror att människor behöver gå igenom det jag går igenom och det alla andra transpersoner går igenom för att riktigt kunna förstå hur vi menar. För att livet i sig är en kamp för oss. Det är en kamp nog att behöva leva i fel kropp. Och det är en kamp nog att behöva leva i ett samhälle som inte riktigt accepterar oss för det människor vi är. Och jag är stolt över att säga att jag är feminist. För jag tror på allt feminismen står för. Men ni måste ha förståelse för oss att det är inte så jävla enkelt att liksom gå ut där och skrika: hej, jag är transperson, ge mig alla rättigheter och privilegier som vilken annan människa som helst ska ha. Just för att det är en väldigt svår kamp för oss nog som det är att ta oss igenom livet. Det är inte för att uppröra människor, inte alls, utan det är för att försöka få förståelse för att vi också går igenom, vi också har en kamp i oss själva. Vi bråkar inte bara med vårt inre, utan vi bråkar även med samhället och med människor dagligen. Och det är ganska jobbigt. Ni får ha det så jättebra. Nästa videoklipp kommer upp inom en vecka ungefär. Så
Vi hörs då. Vi ses.